Fotolud Vik THUNMANBILDBIR NFOTBOLL 19 mars 2018 klockan 11.06. Nu är det klart. Precis som Sportbladet avslöjade blir det Malmö FF för Isak Sevan Kambut 22, som kommer på ett lån från Molde. Det var smickrande att höra om intresset och jag hade inte svårt att bestämma mig, säger han i ett pressmeddelande. Det var i fredags som Sportbladet kunde avslöja att Malmö FF låg i slutförhandlingar med meriterade U21-landslagsmannen Isak Sevan Kambut. Och med 12 dagar kvar till den allsvenska premiären står det klart att MFF knutit upp mittfältaren på ett lån med köpoption från norska Molde. Han är starkt, snabb, taktiskt kunnig och har ett bra passningsspel. Det är en användbar spelare med stor potential som inte ännu blommat ut helt. Jag hoppas att han kan göra det hos oss, säger sportchef Daniel Andersson. Fysiskt starkt Sevan Kambut gick som ung till Chelseas akademi och har via spel i NAC Breda, Derby och Molde alltså nu för första gången hamnat i allsvenskan. Jag är fysiskt stark och hoppas att kunna tillföra något i det fysiska spelet, men också i passningsspelet. Jag vill hjälpa laget genom att göra det bra helt enkelt, säger han. Spelschema Allsvenskan 2018-00 2019 mars 2018 klockan 11.06.